ständigt dessa julkortsfilmer? Nej, ni gillar ju julkort, eller hur? Kan ni inte heller få nog av sätt att göra era egna digitala julkort på? Då tänker jag att vi nu ska titta på vad man kan göra i Apple-appen Procreate. Så har du en iPhone eller en iPad så finns det här verktyget. Det är ett betalverktyg och du kan naturligtvis hitta andra ritverktyg. Men jag tycker att det här verktyget är värt pengarna, det är kul att rita i. Och det jag tänker med här är kanske för dig som har barn till exempel, att låta dem rita personliga julkort i Procreate som de sen kan skicka digitalt. Så du kan rita det i Procreate, sen kanske du kan gå in i någon av de andra programmen vi har använt och liksom redigera det eller lägga på andra texter eller komplettera med andra bilder eller vad du nu vill göra. Men jag tänker på att det skulle vara så kul och så gulligt. Jag menar om jag hade mina vänner som har barn skickade mig julkort som deras barn hade ritat så skulle jag ju bli superglad. Det är ju typ det mysigaste som finns. Så låt oss bara titta lite snabbt på Procreate. Och som sagt, du kan egentligen använda vilken ritapp som helst. Och du kan till och med bara scanna ditt barns vanliga teckningar om du har tillgång till en scanner eller en mobiltelefon som kan scanna av bilder väldigt snyggt. Let's go! Vi börjar med att öppna Pexels som jag har på min platta och söka på Christmas. Efter det så gick jag till Pixabay, sökte lite där också och laddade ner lite olika bilder. Jag var på jakt här specifikt efter julgranar bland annat. Och nu när vi är klara med det så går vi till Procreate. Jag tänker vi börjar med det absolut enklaste, det vill säga vi väljer bara ett fint kort. Vi anpassar storleken tills det passar in på vårt kort. Ett tips är att göra bilden lite mindre direkt så man slipper hålla på som jag gör här. Och sen så när man är nöjd så tar man bara sin penna, väljer en trevlig färg och skriver ett härligt julmeddelande. Så det här kräver egentligen ingen konstnärlig förmåga men det ger liksom handskrivseffekten. Nästa variant är någonting som jag tror skulle vara kul att göra med dina barn. Så här kommer vi importera en julgran som inte har någon bakgrund. Och min tanke här är att ni kan låta en eller flera barn, man kan få turas om, pynta den här julgranen med färg. Så man väljer en färg, jag skapar ett extra lager, det tycker jag är bra. Och sen börjar jag bara rita lite julkulor här. Och man får göra hur många julkulor man vill, man kan zooma och zooma ut. Så ni ser att jag liksom zoomar in, zoomar ut, kollar att jag är nöjd. Så blir det lite änglar. Så är man inte nöjd får man hålla på lite till. Om jag sprider upp det här mer så tror jag att ni kommer bli sjösjuka. Men egentligen kommer det här bara pågå en stund nu. Så att har du flera barn, då kan du låta dem en få göra en form först. Och sen kan du lämna över plattan till nästa unge och så vidare. Tills alla har fått vara med och göra. Jag håller det ganska enkelt här men man får naturligtvis vara hur kreativ man vill. Så en liten stjärna behöver vi naturligtvis också. Och sen så börjar jag skriva mitt meddelande. Den här gången är mitt julkort till Tina som är min sambos mamma. Hon har varit jättegullig sedan jag startade min blogg och min YouTube-video. Hon delar alltid allting och så vidare. Så att jag skriver ett litet tackmeddelande till henne och försöker uttrycka hur mycket det betyder för mig att hon har hjälpt mig med allt det här. Det är vad jag skriver här. Skriver under och sen så såg det så tomt ut här i hörnet. Så jag bestämmer mig för att rita en snöflinga. Och det kan man ju ifrågasätta så här i efterhand om man tittar på det. Men det blev okej tycker jag. Så jag höll på här och greja. Jag hade ingen riktig plan. Men man ser ju att det är en snöflinga, eller hur? Och alla snöflingor är ju unika. Så någon av dem måste ju se ut som min kråka här. Så då är den klar. Och jag är redo att exportera. Så exportera den som PNG, spara den. Vi gör en till hörni. Nu tänker vi att vi ska ge oss på någonting annat som du också kan göra med din familj. Jag har laddat ner bild på en butik kan man väl tänka att det är av något slag. Som jag tänker att vi ska julskylta. Så jag bara håller på att greja lite med färgerna här till att börja med. Jag vet inte varför jag kom på att jag ville ha en lila bakgrund men ni vet, ibland vill man det. Sen så valde jag storlek och sen zoomar jag lite
Och så kan man skriva sitt meddelande här uppe, tänkte jag. Det är ju härligt. Sen så tänker jag att det du och dina barn då kan göra är ju att pynta den här. Så jag börjar med en liten julkrans som jag tänker ska få pynta den här butiken. Man kan klä den i lite vad man vill. Sen la jag på ett nytt lager, för det är bättre att rita på ett nytt lager. Så försökte jag göra en gran, men jag var inte nöjd med den. Så jag skippade det och bestämde mig för att göra ett pepparkakshus istället. Och sen så klädde jag bara mitt pepparkakshus med lite fake kristyr. Massa snö måste det vara på taket såklart. Och sen gjorde jag faktiskt inget mer, utan jag tänker att jag har förklarat vad man kan göra. Och jag var inte så kär i det här, så nu går vi vidare och så testar vi någonting mer. Det här är då det sista julkortet jag gör och jag ångrar mig väldigt mycket att jag tog den här bilden, kan jag säga. För att det är så mycket små löv och de är inte redan täckta av snö. Så det första jag gör här är att bara försöka klä den här byggnaden med snö. Och det slutade faktiskt med att jag inte ens skrev ett meddelande här, utan jag tänker att det får jag göra sen i typ Spark eller någonting. Så jag började här, bara kollade hur det blev. Drog på lite snö där man tänker att det borde vara snö. Så där, försöker få till lite julstämning här på min bild. Och så här håller jag på ganska länge. Jag tror vi kommer speeda på lite ytterligare här. Sen så efter att ha hållit på med den här växtligheten ett tag så kom jag på den geniala idén att zooma in närmare så att det blev mindre bild att snöbelägga. Jag försökte göra någon slags fuling där, men det blev ju inget fint. Så nu fortsätter jag att göra små prickar och grejer. Så om ni väljer en bild på ett hus så gör inte det här. Men det jag tänkte, det här är ju bara ett random hus som jag har hittat på internet. Men det jag tänkte för er är att ni skulle kunna fota er egen port eller ert eget hus, er framsida. Och så skulle ni kunna låta era barn julpynta liksom utsidan av huset med de här pennorna och ha lite kul med det. Och sen kan ni skriva lite och göra lite julhälsningar och skicka det till släkt och vänner. Så det var min tanke med det här snökortet. Det här är bara några idéer. Fantasin är den enda som sätter gränser i det här fallet. Okej, var inte det där lite kul? Jag tyckte det var roligt. Jag hoppas att ni tyckte det var kul, att ni blev lite inspirerade och kanske skapa lite julkort tillsammans med er familj, med era barn. Eller bara att skriva era julhälsningar i er egen handstil och på det sättet få dem ännu mer personliga. Tack för att ni tittade på den här filmen. Det här är en hel serie som jag gör hela den här veckan som bara handlar om hur man gör digitala julkort. Om du går upp här så ligger ett litet kort till hela spellistan. Jag hoppas att vi ses snart igen. Gilla, prenumerera och lämna jättegärna en kommentar. Okej, så här gör vi. Jag tittar på dig, vi pratar med varandra, det är jul, det här är kul, okej? Det känns helt awkward, men det är bara kul.